Hej och välkomna till min vackra boning. Eftersom att frågorna så här har blivit ändå ganska populärt. Det är en av min populäraste serie på den här kanalen. Jag gillar den, ni gillar den. Jag borde göra fler. Eller rättare sagt, jag borde göra oftare. Just nu kommer de ju liksom en gång i mitten av varje månad. Men om jag kan så ska jag försöka göra det lite oftare. Kanske 2 gånger i månaden. Så i väntan på annat så kommer det här egentligen bara en liten extra episod. Eftersom att det är 5 år sedan jag började med Saturday Vlog. Nu vet serien som jag spydde till. Så kan det här vara en Saturday Vlog special. För i varje Saturday Vlog avsnitt så hade jag ett segment som jag kallade 5 frågor och svar. Så jag har plockat ut de frågorna och svaren som jag tyckte var roligast från de videorna och klippt ihop till en frågorna serie video. Jag hoppas att det ska duga. Snälla, slå mig inte mamma. Filip, random inte roligt. Gillar du bananer? Jag är allergisk mot bananer. Är du kär i någon eller är du tillsammans med någon? Ja, faktiskt. Kom älskling. Gillar du rosa kameler? Nej, alltså jag tycker mer om de violetta. Hur uttalar du lakrits? Lakrits. Hur mycket hårspray använder du till ditt hår? Ungefär så här mycket. Har du gått på någon sport? Vilka i såna fall? Lite simning så här, barnsimning när man var liten. Man måste ju lära sig simma, antar jag. Jag var sämst i min grupp. Var du? Jag sjönk till botten. Hur äter du mat och hur läser du böcker? Alltså jag menar, är inte håret i vägen när jag äter? Kan det faktiskt vara lite svårt? Åh nej. Skulle du någonsin klippa av dig håret? Sara, om du hade mitt hår för alltid, inte bara just idag, skulle du tycka det var jobbigt att ha? Vet inte. Du vet inte? Nej. Men idag tyckte du att det var jättejobbigt. Nej. Eller? Mm. Ja. Mm. Så du skulle alltså klippa av dig håret? Ja. Ja. Ja, det är jobbigt för de som är ovana. Stick nu, näsk! Hur ser din mage ut? Jag skojar bara. Kan du visa dina muskler? Om du har några. Jag är stark. Kan du försöka skära en falukorv med ditt hår? Jag hade tyvärr ingen falukorv, men jag har en Gustavskorv. Den är dock lite hårdare än falukorv, så det kanske blir lite svårt. Jag var lite hungrig, jag hoppas det är okej. Nej hörni, nej, det gick inte alls det här. Skriver du fort på datorn? Ja, jag skriver asfort. Se själva. Vad hade du gjort om 3 glada tjejer kom fram och bad om att få ta en bild med dig? Hade du ställt upp då? Ja, om jag satt ner hade jag säkert ställt mig upp. Kan du spela gitarr upp och ner medan du sprattlar med benen? Tack för att ni tittade på det där. Nästa frågan så här tror jag ändå ska komma den 14 februari. Alla hjärtans dag alltså. Vilket betyder att jag vill ha egentligen frågor om kärlek. Alla hjärtans dag frågor. Skriv frågor som handlar om egentligen alla hjärtans dag här nere i kommentarerna. Så får vi ett fantastiskt bra avsnitt den 14 februari. Vi ses då. Ja, det gör vi. Hej och välkomna till outrot. Ja, det är här ni kan klicka på förra frågan så här. Och varför inte trycka på prenumerera och när ni ändå håller på. Gilla den här videon för det blir jag glad av. Om du tycker att den var rolig så kan du ju också visa den för en kompis. Din kompis kanske behöver en bra dag och skratta lite, va? Nej, va, okej.